Här är notens olika delar. Den här bollen heter huvud. Den är antingen färgad eller inte färgad. Och det här strecket är hals. Och det här är flagga. Den här noten är åttondelsnot. Om det finns två sådana åttondelsnoter använder man nästan alltid sådan balk. Här är olika långa och korta noter, så kallad notpyramid. Den här långa noten är helnot, som inte är färgad och som inte har hals. Här räknar man till fyra. En helnot är lika lång som två halvnoter. I en halvnot räknar man till två. Och en halvnot är två fjärdedelsnoter. Och en fjärdedelsnot är två åttondelsnoter. Och en åttondelsnot är två sextondelsnoter. Eller fjärdedelsnot är fyra sextondelsnoter. Det finns förstås också pauser. Här helpaus, halvpaus, fjärdedelspaus, åttondelspaus och sextondelspaus. Här räknar man till fyra, här räknar man till två, här räknar man till ett. I skolböckerna skrivs fjärdedelspausen ibland så här, som zeta. Ja, och en fjärdedelspaus är två åttondelspauser eller fyra sextondelspauser. Hel- och halvpauserna ser likadana ut, men helpausen hänger under strecket så här. Halvpausen är lite som en hatt, den är på strecket. Ovanför strecket. Här är punkterade noter. I en vanlig fjärdedelsnot räknar man till ett, men i en punkterad fjärdedelsnot räknar man till ett och ett halvt. Så punkterad fjärdedelsnot är alltså en fjärdedelsnot plus åttondelsnot. Och i vanlig halvnot räknar man till två, men i punkterad halvnot räknar man till tre. Det är alltså ett och ett halvt gånger så lång som halvnot.